det här går inte. Utan istället så jobbar de tillsammans som ett team och togs över. Och det är det vi behöver göra nu också. Vi behöver jobba tillsammans som ett team för att ta oss igenom den här krisen som är nu. Tack vare längdåkningen så hade jag kommit i kontakt med mental träning och använt det inom tävlandet och fattat att jag kunde styra hjärnan dit jag ville. Så det började jag ta fram inom mig själv. Och hade jag lyssnat på läkare och sjukgymnaster så hade jag varit sjukpensionär vid 20 års ålder. Och troligtvis inte stått här idag. Och jag pratar mycket om mental resiliens också. Det här är något som man har forskat mycket inom det amerikanska försvaret. Där man har sett att soldater som har fått jobba med mental träning innan de har gett sig ut i strid, de återhämtar sig snabbare och bättre efteråt än de som inte har använt sig av mental träning. Och jag tycker den här bilden är ganska talande för vad mental resiliens handlar om. Kan man inte hoppa så gör man så där. Då kör man så. 25 sekunder, jumping jacks. Det enda vi har blivit bra på, det är att vi tror att vi är bra på att multitaska. Att vi tror att vi är så himla bra på att ha många bollar i luften. Det vi gör är att vi ödslar enormt mycket energi på att flytta fokus mellan de olika uppgifterna hela tiden. För vad är det värsta som kan hända? Ja, man kanske misslyckas. Och vad är då misslyckande? Thomas Edison som uppfann glödlampan sa: jag har inte misslyckats 10 000 gånger. Jag har bara hittat 10 000 sätt att inte göra en glödlampa på. Och jag tycker att vi gör det tillsammans. En för alla, alla för en. För vi är starkare tillsammans. Ensam är inte starkast. Och därför så är jag så otroligt glad att jag hittar det här sammanhanget där vi kan hjälpa och stötta varandra lokalt i närområdet där jag befinner mig, i Saltsjöbaden, Saltsjö-Duvnäs. Och det finns ju, så jag uppmanar att folk gör så i sina närområden. Dra ihop folk. Tillsammans så blir vi kreativa, vi skapar engagemang, vi kan peppa, stötta varandra, komma framåt. Jag brukar säga så här, jag är inte en Alvedon som man kan ta till ett benbrott, för att man kan inte rädda ett benbrott med en Alvedon. Du behöver gips, ibland kanske till och med en operation eller så. Alvedon kommer bara att lindra smärtan lite. Och det är lite så jag jobbar också. Jag jobbar långsiktigt.